Vad tror du är bakgrunden till inflaggningarna idag? Jag tror det är en kombination av tonnageskattesystemet men också en känsla av framtidstro att nu håller det faktiskt på att vända. Jag tror att många ser att det finns en möjlighet för svensk sjöfart att faktiskt både ta marknadsandelar och kunna ha råd med ordentliga nyinvesteringar. För det går bra för svensk ekonomi nu. Blå tillväxt var det mycket tal om nu. Vad är deras roll i det här? Det är en otroligt viktig organisation i den meningen, för det samarbete och den samverkan som funnits nu mellan fackföreningsrörelsen och arbetsgivarna och branschen, den är jätteviktig för oss som politiker för att då tala branschen med en röst, och så blir det också en större legitimitet i de krav man driver. Så att jag har varit imponerad av blå tillväxt och det arbetet. Kommer vi få se mer inflaggningar, tror du? Det tror jag. Det är jag faktiskt övertygad om. Jag är i grunden väldigt optimistisk. Och det är ju inte minst eftersom underliggande så finns det väldigt mycket som talar för sjöfartens fördel. Vi ser att den är underutnyttjad. Vi ser att vi måste, för att klara klimatutmaningen, så måste vi använda sjöfarten i större utsträckning. Och då kommer det att finnas ett starkare intresse hos svensk industri och svensk handel att använda sjöfarten. Och det är ju det jag tar tillvara nu när jag utformar regeringens godsstrategi framöver. Vad kan du göra för att stärka trenden ännu mer? Det handlar ju både om politiska signaler. Det jag gör här idag är ju ett sätt att markera att det här är viktigt och bra för Sverige. Men det handlar naturligtvis också om vilka investeringar framöver gör. Vilka regelverk vi har. Hur ekobonusen utformas så att vi premierar de som kan klara av att ställa om till hållbart. Och sedan på sikt se till att vi faktiskt får fram fler utbildningsplatser så fler kan utbilda sig. För att det kommer vi behöva om vi ska öka inflaggningen så vi får en bredare och större och kunnigare svensk handelsflotta framöver. Branschen är ju, tonnageskatten vill de ju, och branschen har lite justeringar i. Vad säger du om det? Först och främst att man ska vara väldigt glad. Nu är tonnageskatten här och den har precis trätt i kraft, och det är i sig en otroligt viktig signal, och det är det vi ser följden av nu. Sen kommer det alltid i alla modeller finnas utrymme att göra justeringar. Jag vill bara för säkerhets skull veta att jag har ett bra underlag för att kunna göra justeringar. Det är lite tidigt än kanske, men jag har sagt att jag verkligen är beredd att lyssna, för det är konstruktiva synpunkter jag får från branschen också.